prinsen Franco satt och grät vid grinden. Då kom den snälla onkel Sam förbi, och han strök den lilla över Sammes kinden. Käre gosse, varför gråter du? Jo, jag har tappat mina 7 pesetas i förrgårsmorse när jag slog så bra, och alla pojkarna i klassen retas och ger mig inte det som jag vill ha. Och ger mig inte det som jag vill ha.